1182. Ge ett exempel, ett eget exempel på en ändrad situation som har lösningarna x är lika med 2 och x är lika med negativ 2. Så kanske kan jag göra så här. X upp till 2 minus 4 är lika med 0. Försök att lösa den. Kan ni göra så här också. 2x upp till 2 minus 8. Det kan ni göra också, naturligtvis. Eller 4x upp till 2 dividerat. Jag sätter här med 16. Det är jättemånga. Eller ja, vad kan man göra? 3x upp till 2 subtraherar med 12 till exempel. Allihopa, dessa exakt lika. D, är det A? B har x är lika med 0 och x är lika med 8. 8, så det betyder x är 0. X minus 8. Det var den. De ville ju. Är lika med 0. Det var den. Så är det x upp till 2 minus 8x. Det var det allmän ju. Och ni kan naturligtvis göra vad ni vill här nu. Vill ni göra det till 5x upp till 2. Naturligtvis 40x måste vara. Oändligt många. Ni får tänka också ni vad ni tycker, vad ni kan ha för eget exempel.